Elbilsladdning är ju ett stort problem för många, men utvecklingen går snabbt. Vi har pratat med Christian von Königsegg om vad som är på gång, hur det ser ut framöver och vad de stora problemen faktiskt är. Så laddning av elbilar är ju ett jättestort ämne som kanske engagerar mycket mer än batterier eller motorer. Så det är ju väldigt nära slutanvändaren. Ja, man vill ju, helst vill man ju att det ska gå lika fort som att tanka en bil. Det hade varit trevligt. Eller ännu snabbare kanske. Ja, absolut. Alltså det fantastiska om man bor i en villa som jag gör är att varje morgon så är det ju, om du vill, fulltankad. Absolut. Laddad, ska säga. Mm. Och du slipper åka förbi en blåsig, regnig mack med ett smutsigt dieselhandtag och slabba och smutsa ner bilen och stoppa in kort eller pengar och det är dyrt. Och, hitta alltså, en ny app. Och, ja. Ja, det är ju precis. Det är ju massa fördelar så sett om du har tillgänglig el hemma. Sen bor ju folk i städer och lägenheter och andra saker där det blir mer utmanande. Och sen ska man åka iväg 50 mil. Precis. Och står man där på en regnig, blåsig laddplats en timme. Med någon typ av laddstation där du inte har prenumeration och så ska du ringa och krångla. Annat än om du kör då Tesla som har en jättefördel med sitt egna laddnätverk. Dock bygger de många bilar så det kan bli kö även där, men då ska de dubbla det. Så i varje fall jättefördel idag. Det är många utmaningar där, så är det. Ja. När det gäller volt då, så fördelen med högre volt är ju att teoretiskt sett så kan det faktiskt bli billigare långsiktigt för att du kan ha tunnare kopparkablar eller metallkablar än en lägre volt att föra igenom samma mängd. Mindre motstånd. Mindre motstånd, mindre material och lättare bil. Och mindre förluster också. Ja, mindre förluster och mindre råmaterial. Volten ska upp av den anledningen. Kommer vi bara se minimum 800 volt om några år, tror du? Alltså, Tesla har ju hållit fast i 400 och har hela sitt laddnätverk. Så det kan ju bli lite grann, det är lite det här VOS Betamax-grejen, att kanske Betamax var bättre, men VOS hade bättre organisation för att driva igenom det på den tiden. Då. Och så svårt att säga vad de gör, men ska man tänka optimalt så ska man upp i volt. För att det blir, utvecklingskostnaden gör att det blir dyrare, för att det finns inte riktigt hos alla ännu och det är mycket utvecklade. Men när man väl kommer förbi det så är det mindre råmaterial och snabbare laddning och effektivare. Men är det dyrare att bygga en bil med 800 volt än 400 volt? Alltså det är dyrare bara för att komponenterna är dyrare för att de är mer nyutvecklade. Ja, för det finns inte från hyllan. Allting. Precis, alla andra... men det går ju över med tiden. Alla hjälpsystem. Precis, ja, det är liksom en 800 volts AC-kompressor är dyrare än 400 volt för att den är mer nyutvecklad och det är mer ingenjörstid just nu som inte är avskriven och så vidare. Men fundamentalt så är det ju inte dyrare. Det är inte mer råmaterial, det är tvärtom. Så att, det kommer vi gå över 800 volt, tror du? Ja, men det tror jag. Jag tror Lucid är väl uppe på 900 någonting idag och någonstans kring 1000 är väl ett jämnt bra nummer kanske. Jag vet inte. Man får ju stanna av någonstans om man ska bygga en infrastruktur. Annars får man ju riva upp den hela tiden och bygga om. Ja, men nu kan man stanna vid 50 kW-stationer. Ja. Det känns ju ganska segt. Precis, precis. Så det kommer väl en utplaningseffekt där det blir tillräckligt bra om man fokuserar istället på att få ner kosten för att man inte ändrar hela tiden. En annan stor sak som är problem med laddning, det är att hålla batteriet i temperatur. Och hela batteriet samma temperatur? Det är en utmaning. När man har stora batterier med låga effektuttag så har man inte så mycket uppvärmning. Uppvärmningen av tömning och laddning är ju förluster. Så att om du har till ett stort batteri, som när du laddar fort så är det klart att då, du vill ju värma upp det för att du vill ladda så fort du kan och då blir det förluster. Det behöver ju tas ut. Har du ett riktigt stort batteri att ladda för fort så kan du göra det på väldigt enkla medel, bara med någon typ av utjämningsplatta som värms ut mot luften. Normalt sett behöver du någon typ av vätskekylning. Den absolut effektivaste lösningen är ju att ha direktkylt, alltså ha en dielektrisk vätska som cellen allting badar i, som man spolar igenom. Då får du en enorm ytkontakt. Det är vad vi har i våra bilar. En pump som pumpar igenom vätskan. Det de flesta har ju mera typ av glykolvätska genom slangar som zigzackar sig mellan cellen eller någon platta eller någonting. Ja, allt upp och badar alltså i den vätskan som åker igenom. Och då, i vårt fall, det är det mest extrema. Det är ju, då blir kyls det väldigt bra. Eller du får en enorm kontakt istället för någon orm som slingrar sig förbi med kyla. Eller, är det mycket dyrare också?
Vätskan är ju väldigt, väldigt dyr och du behöver ha otroligt bra kontroll på hela systemet och filtrering och massa saker, för du är inne i det högvoltselektriska och kyler direkt då. Måste man byta vätskan också då och då? Eller? Den måste kollas då och då i varje fall. Och skulle det vara något så får man ju byta den, men det har vi inte sett någonting särskilt av. Så. Men man måste hålla koll på det med service och sånt. Så, men det största problemen med att ladda snabbt idag, vad är det om i dagsläget tycker du? Det är ju cellslitage. För överhuvudtaget kunna göra det, hitta någon station. Ja, och när man gör det så måste man hålla koll på värmeutveckling, förluster och slitage mot cellerna. Och säkerheten. Det är väl de utmaningarna. Men för biltillverkaren då, vad är det som gör att vissa har 200, vissa har 100 och sådär? Det är ju på alla nivåer. Det har att göra med laddan ombord. Det har att göra med celltypen. Det har med kylsystemet att göra. Det har med batterimanagement att göra. Det har att göra med alla aspekterna. Mm. Så två bilmodeller som har samma celler kan ha helt olika laddningskapacitet beroende på hur stort paket är, hur cellerna är sammankopplade, hur många strängar, vilken kylning, vilken laddare, vilken strategi. Rädslan för biltillverkaren att batteriet slits under garantitiden. Hur vågade är de? Ja, hur mycket buffer måste man ha? Vikten mot marknadsföring och användarvänlighet mot garantikostnad. Så att, ja. Men hur långt har laddningen, snabbladdningen utvecklats tror du om en 3-4 år? Så hur mycket fortare går det då tror du? Alltså det har ju... I ett labb kommer det gå väldigt mycket fortare. Ute i... världen så beror det ju på hur mycket laddinfrastruktur man redan har hunnit bygga ut och vitsen av mycket snabbare laddinfrastruktur i förhållande till mängden bilar som kan finnas där ute just då och betala för det. Det är ju chicken och ägg, hönan och ägg problemet liksom. Så jag tror om 4-5 år är det nog inte någon jättestor skillnad mot de snabbaste idag. Men det kommer finnas något som sticker ut som är lite svårt att använda och vissa bilar har och andra, väldigt få bilar kan använda och det finns inte många stationer. Så frågan är hur stor impact det har egentligen. Men de här koreanska bilarna som laddar väldigt fort men de kanske går igång på över 200. Sen planar det, sen planar det ut. Kommer man kunna dra den här kurvan mycket, mycket längre? Alltså att du kan gå upp till 60-70% innan det börjar dala. Om du har bättre kylning eller vad måste du ha till för att kunna få det? Du behöver bättre kylning men du behöver bättre mjukvara och en cell som är mindre känslig att toppa upp till max. Eller ha en cell som kan ha ännu högre volt som du inte använder av så att fullt betyder egentligen inte fullt. Och då kan det gå snabbare till den punkten. Det är liksom, det finns inte ett enkelt svar på frågan. Nej. Utan det är alla små detaljerna tillsammans. Men tror att vi kommer ha bilar som inte har samma laddkurvor? För idag ser de ju ganska taskiga ut. De faller som en trappa. Alltså, jo, men det är en fundamental grej. Det är som när du fyller upp ett glas vatten med kaffe. Så. Absolut. Det är väldigt fort, eller enkelt att fylla fort i början. Mm. Det är väldigt svårt att fylla fort på slutet utan att spilla över. Och gör det så går det ett helskott här på batteripack. Så det vill du ju inte. Nej, man måste ta det långsamt på slutet. Ja, det är en fundamental aspekt. Sen om det är annorlunda i framtiden med till exempel solid state kanske. Det sägs ju så. Precis, det kan vara ett annat men beteende. Hur ser du på snabbladdning av dina bilar då? Om du säger att du kommer med en elbil om 5 år säger vi. Ja. Hur ska den ladda och vad kommer att göra den så mycket bättre på att ladda än dagens bilar? Det är ju att det är en helt annan cellteknologi som baseras på det vi har idag fast förfinas. Som du kan tillåta en mycket, mycket snabbare laddning till en mycket högre kost per cell. Och vad är det som gör att den kan ladda snabbare? Det är ju membranen och jag kan säga att det är typ grafen i dem. Det är hur snabbt kemin kan röra sig från anod till katod. Det är 50 gånger snabbare helt enkelt än en vanlig cell. Okay. Men det är också ungefär lika mycket dyrare. Sen nackdelen med det är ju då att i förhållande till cellens storlek, när du har den här snabbheten så kan du inte ha lika mycket energi i cellen som en trög cell. Mm-hmm. Så du får alltså mindre energiinnehåll. Men den energin du har kan du flytta jättesnabbt. Mm. Så det finns liksom inte någon cell idag som är supersnabb och energität. Mm. Du får välja liksom lite grann. Då blir batteriet lite större då? Nej, inte i vårt fall då. För att vi har ju en förbränningsmotor istället. Så vi har ju, i regeringen har vi ju bara 7 kilowattimmar. Just det. Fast vi kan ändå tömma 500 kilowatt energi ur det momentant. Men vi kan inte tömma det mer än
några minuter på 500 kilowatt. Men så laddar vi så fort man släpper gasen igen. Då. Så men det är en helt annan filosofi. Men i den rena elbilen då? Då måste det vara lite större eftersom det inte är energi. Jo, om du har den här snabba cellen då så blir det större. Ja. Men då har vi inte den... Det finns ju en range. Du kan gå från väldigt långsam energi, jag skulle säga från anod till katod, och ha jättehög energitäthet, eller ha det här supersnabba som vi har, som nästan är som en ultracapacitor. Mm. Sen finns det alla steg däremellan. Mm. Så den cellen i en ren elbil hamnar någonstans, ja, någonstans mitt emellan, men lite snabbare än en vanlig elbilscell, fast då lite större, och man får mindre energimängd. Men när du betalar mer för det så kan du kompensera med pengar och få den snabbare med samma energiinnehåll som en billigare cell. Är det kemin i batteriet som är grejen då? Eller? Ja, det kan man säga. Idag är det det. Ja. Med litiumjon så är det kemi. Ja. Med solid state behöver det inte bara vara kemi. Då är det ju mera på atomnivå, om man säger så. Okej. Och hur snabbt kommer vi, om vi säger att, vad tror du är ideal storlek på ett batteri för en vanlig bil? Så hur stor ska, hur mycket kilowattimmar ska man ha ett batteri? Jag tror att om man kan jobba lite mer med det, om vi pratar en mellanklassbil. Ja, en vanlig familjebil. Så finns det ju en del att göra med däcken fortfarande. Och kan du tulla lite på att det inte ska vara en sportbil, så ska man ju, tror jag, nöja sig med kanske runt 80 kilowattimmar för vikt och kostnad. Mm. Och sen köra 800-900 volt och inte ha bredare däck än 215 mm med låg friktion. Mm. Och en form som kanske är snygg för att den ser väldigt hal ut, men med övertäckta bakhjul som en gammal Citroën eller någonting. Mm. Och jobba med aerodynamiken så att du får 35-40 mil i kyla och 60 mil på sommaren. Och sen en bra snabbladdningsfunktion på det, tror jag, en lagom lösning. Mm. Hur snabbt kommer din sportbil kunna ladda nu då? Alltså, vi har ju idag inte någon ren elbil på bordet. Nej, jag vet. Men om du ska liksom, du ska försöka specificera. Målet är väl att då kommer den ladda snabbast. Självklart. Så kan man väl säga. Den bästa sportbilen som laddar snabbast. Ja, den ska väl försöka vara bäst på det mesta. Ja. Det är väl det vi försöker. Men om vi försöker, vad skulle målbilden vara? Alltså om vi har ett 100 kilowatts batteri kanske är lämpligt för sportbilen då? Jag skulle säga 100, ladda, jag menar, du tömmer ju inte fullt och du laddar inte fullt. Men säg att det är 100 kilowatt och du använder 80 av dem, så bör du väl kunna fylla den där 80 på en kvart kanske. Om fem år. Ja. Men de är nästan där. Ja. Nej, det är inte riktigt där. Inte idag. Riktigt där. Nej, det är när du tappar av. Du kan ju fylla 70% av de 80 kilowatten kanske på en kvart. Men hela vägen. Hela vägen. Ja. Och då är det mest regleringen av... Det är kemi, det är kylning... Det är mjukvara och det är balans mellan slitage och snabbhet. Mm. Skulle du säga att dagens elbilar... Och volt, såklart. Och volt, ja. Skulle du säga att dagens elbilar, gör de en trade-off att de kan ge ganska mycket effekt? Så här? Man vill ha den här Tesla-effekten att den ska kunna accelerera supersnabbt. Är det om vi drog ner det kravet, skulle vi få batterier och elbilar som gick längre då? Alltså, ja. Det, så är det. Om du hade en trögare cell på att förflytta energin, så är det samma storlek på batteripacket. Mm. Och du behöver inte 500 kilowatt eller vad vi nu pratar om, utan du nöjer dig med 300 kilowatt. Då kan du ha en annan cellkemi som inte kan förflytta energi från anod till katod lika fort. Och då kan du få in mer. Så då kan man säga att den här jakten på supersnabba accelerationselbilar, den är lite kontraproduktiv för en vanlig människa. Och utöver det, växellådan. Mm. Den här snabba accelerationen kräver att du har en låg utväxling, ja, så att du får mycket vrid från stillastående, vilket gör att du, när du väl kör i 100, så har du ett högre varvtal på motorn än annars om du bara har en växellåda, vilket är vikt och kostnadsbesparande såklart. Så du har högre förbrukning när du cruisar än annars. Mm. Så det är absolut. Så... Cell och utväxling och därmed elmotorkonfiguration hade kunnat vara effektivare om du struntade i prestanda. Så hur mycket skulle vi kunna få längre range då? Om vi liksom, jag vill inte ha den här Tesla snabba, jag vill ha en vanlig, liksom bara en vanlig familjebil. Som... Det beror på hur extremt du går. Ja. Men säg att du nöjer dig med att accelerera på 6-8 sekunder, 10, 6-8 sekunder istället för 3 då.
så, eller kanske ja, 10 om man går från... Ja, men... Precis, jag säger 10 sekunder. Jag skulle... Det var okej för 10 år sedan. Precis, jag skulle säga... Om du jobbar med däck, och då kan du ha en annan typ av däck också. Absolut. Och en annan typ av aerodynamik. Jag skulle säga 20-25% totalt sett kanske. Om du, jobbar, om du jobbar på alla plan samtidigt. Det är fantastiskt mycket. Ja. Det är fantastiskt mycket. Ja, det är ganska mycket. Precis. Och då kan du istället välja att ha samma range och mindre batteri och billigare. Och du kommer göra tvärtom. Ja, exakt. Och, ja, det kommer jag göra. Lightyear är ju en sån här lyx, superdyr elbil som har väldigt lite effekt faktiskt. Mm-hmm. Och de kör range. Smala däck, ja. Lite... Citroën aerodynamik, absolut. Till och med övertäckt bakhjul som pratade om innan, tror jag. Absolut. Det är ju spännande. Jag tror att det kan bli liksom en nisch där som man, jag behöver inte det här Tesla. Det gäller ju att få kunderna att acceptera det. Ja. Men det är ju, kan man få det så har det ju fundamentalt sett en billigare bil i förhållande till range som kräver mindre råmaterial. Mm, absolut. Så det är det enkla svaret. Och sista frågan, hur snabbt kommer det gå att ladda om du får solid state som vi tror idag? Hur kan man ladda en sån batteri på 5 minuter? Alltså det finns väl egentligen ingen gräns, för det blir väldigt likt en ultracapacitor i slutändan. Så att, det vore väl inte orimligt. Mm. Men du har ju fortfarande ska vi säga, sladdar och sånt som ska överföra det här. Och även om du då har 800 eller 1000 volt så blir ju liksom det blir ju så här stora sladdar. Eller så måste du ha vätskekylning och lite natt. Mm. Så det blir ju en kostnad i det. Och det blir en förlust i transfereringsprocessen. Även om cellerna klarar av det. Så jag tror inte att 5 minuter blir någonting som folk är villiga att betala för. Mm. Det kostar att göra 5 minuter. Skulle kunna göra i din bil möjligtvis då? Ja, där man inte där har någonstans. Så stort bekymmer av det. Men ska våra bilar åka runt i den allmänna världen så måste det ju funka med de systemen som finns där ute också. Absolut. Så det kanske blir 2 portar eller någonting. Något du tar med till banan eller har hemma. Där, tjong, säger du bara. Och annars när du är hemma så har du ju ingen, nej, du har oftast ingen broska. Nej, så det fyller inte heller den funktionen. Utan det blir mer någon typ av portabel grej man tar med till racebanan. Man kör 10 varv så sappar man till den och så kör man igen då. Det är ju där behovet finns egentligen. Mm. Ja, det är spännande att se vad som händer med laddning framöver.